Skulle det funka om ett kontantuppror skulle göra det, skulle man inte närmast uppfattas som samhällsstörande verksamhet? Jo, just det. Det är men kolla, det är ju en demokrati. Ja, ja, ja. Och då måste vi väl återta demokratin för helvete. Tödelsen 15 var de fria på Almedalen för andra året i rad och vi fann då vår väg in till kontantupprorets paneldebatt med Björn Eriksson som dess talesperson. Innan vi visar det som filmades tänkte vi att en presentation av Björns karriär var på sin plats för att bättre förstå hans syfte bakom kontantupproret, som alltså har mindre med hans blödande hjärta för befolkningen att göra än hans egentliga uppdragsgivare. Förutom sin mest kända roll som rikspolischef har han även varit chef på Finansdepartementet, generaltulldirektör, chef för Tullverket och Kustbevakningen, för att därefter bli ordförande för World Customs Organization, vilket i sig väcker berättigade frågor om svenskt inflytande på världshandeln, speciellt som nu Stena Line allt mer kommer upp i ljuset internationellt att hålla på med allehanda ljusskygg verksamhet. Vad har då Björn Eriksson för tankar kring det faktiska problemet med utfasningen av kontanter? Så ser det ut internationellt också, undantag kanske Grekland just nu, men annars är det ut så. Okej, vad sa du? Ja, det är en annan fråga som vi skulle kunna diskutera. Samma fråga. Det är stor fråga. Samma monetärmekaniska grund på det. Och jag har frågat till Björn Eriksson, jag måste säga såhär. Ja. Vi gör så här att du får den här, för de som sitter bak kanske inte hör det annars. Och du får säga vem du är också. Ja, jag heter alltså Karl Norberg och jag är penningreformist, kan vi väl kalla det för. Så kan vi säga. Men en sak som i alla fall kontanterna är av avgörande betydelse för just nu, det är som i Grekland, det kan alla se. De har alltså tagit ut massor med pengar. Ja. Och varför gör de det? Jo, därför det finns någonting som heter kapitalstrukturreform sedan den 18 november förra året. Det vill säga, bankerna har alltid bättre rätt till tillgångarna i banken. Och det blir någonting som heter bail-in, precis som hände på Cypern. Det är precis det. Kan du bara utveckla det? Bättre rätt, du menar att de kommer i första hand? De kommer i första hand och det är precis det som hände nu när Grekland ställde in betalningarna på obligationerna. Nu är kapitalbegränsningarna införda och nu är bankomaterna stängda. De pengar som människor inte har kontroll på, fysisk kontroll, de finns inte längre. Och sen är det en detalj i det här. Som ni snackar om att bankernas avgifter. Bankernas avgifter på korttransaktioner, det må vara vad de är. Men precis som står på sidan 2 här, så är det här med, vad är betalningsmedlet för någonting? Jo, 97% av den cirkulerande penningmängden nu, den består av bankernas krediter. Och de är belastade med någonting som heter ränta. Det blir en ackumulerad räntekostnadstillväxt i ekonomin och det blir skuldmättnad till slut. Därför har Grekland och alla andra länder hamnat i den situation där de har hamnat. Det är bara det beror på. Det är bara monetär mekanik i botten. Då undrar jag så här. Ja. Om vore det inte ett smakfullt grepp att tänka till då att om de nu har infört de här regleringarna för att skydda bankerna, då måste ju kontanterna vara till för att skydda människorna. Är det inte så? Det är därför de springer och hämtar ut pengarna. Mm. Lite svårt att svara på denna i och för sig intressanta fråga. Men låt mig försöka översätta det till enkel vardagssvenska. Du belyser att det är en poäng att det finns olika betalningsmetoder. Kontanter har en roll i sammanhanget. Så uppfattar jag det du säger. Ja. Jag kan ta det så här. Ja, men det var inte att komplicera. Ja. Vi ska gå vidare. Jag ska be att få byta plats med dig. För jag ser att jag vänder ryggen och omväxlar det. Charlie, kan du ställa dig? Är det någon här framme eller någon i publiken som vet hur det ser ut internationellt i den här frågan? Ja, det vet jag. Det ser exakt likadant ut. Ja, det ser alltså exakt likadant ut i hela det globala finansiella systemet. Och precis som man har skrivit här förtjänstfullt och angett årtalet i 1931, så innebar det att när man gick till någonting som man gick från guldmyntfoten till skuldmyntfoten, brukar jag säga. Men det som Björn säger är bra, det är det här att man måste ha en diversifierad
betalningsstruktur. Nu har bankerna kontrollen över hela betalningsinfrastrukturen. Staten har inte ett eget kontosystem. Staten har sina konton och skattekonton på SE-banken till exempel. Och det är helt säkert att staten ligger tvåa i kapitalstrukturreformen i förhållande till SE-banken den dagen det blir dags. Och det måste man säga är ett problem. Och det är en rejäl skopa pengar de kan plocka in på det. Men, låt dem oss fortsätta. Mm. För att det här kommer att gå illa annars. Om, Men, det kommer att gå illa. Vi måste ta den här med vad betalningsmedlet är. För ja, men jag fattar den. Det var bara det att jag klarar inte av att ta den här. Liksom, som det här. De sätter ju oss, de kommer ju röka oss big time om det är på det här viset. Och det går ju aldrig att få ut kontanthelvetena heller. Nej, jag vet. Nej, jag ska inte delta det. Men då släpper jag bollen va? För att... ja, det bara. Nej, men jag förstår precis vad du säger, men jag tror att den här debatten... Varför förespråkar ni inte en kontantuttagsanstormning? Om vi börjar ta ut pengarna så kommer det... Det smäller ju ändå nu. Ja. Jag har faktiskt inte funderat på om det här. Om intresset ökar, då tar vi att göra det bland de tvungna. Och jag menar, enda sättet är ju faktiskt att vi tar ut våra pengar och använder dem i handen. Men det vill ju inte bankerna, för då kan de inte ta tur på en enda liten affär. Men det är ju det de är ju rädda för det. Det är det som är restriktionen. Men nu är det ju så här. Så länge deras jävla cirkulerande kreditmassa alstrar räntan, så kommer ju de suga in. De extraherar ju. Du får ju aldrig ut kontanterna. Det är ju... Det är ju räntan i det här som gör att pengarna försvinner ut. Det är inte så att någon har suttit och rivit sönder stället. Nej. Det är mekaniskt. Jo, nej, men jag förstår det argumentet. Jag mer sitter och funderar på, skulle det funka om ett kontantuppror skulle göra det? Skulle man inte närmast uppfattas som samhällsstörtande verksamhet? Jo, just det. Men kolla, det är ju en demokratifråga, och då måste vi väl återta demokratin för helvete. Vi kan ju inte ha en enskild profitör som skapar det allmänna betalningsmedel. Det är ju vansinne för fan. Det kommer ju bli ett demokratiunderskott och öppen finansiell diktatur. Men det är vi helt eniga om. Det kan väl anses vara märkligt att stå längst fram i ett så kallat uppror, vara enig om ett demokratiunderskott, men aldrig på ett korrekt sätt förklara grunderna till detta. Att Björn Eriksson blev president på Interpol mellan 1994-96 och dessutom efter denna period utnämndes som första någonsin i organisationens historia till hederspresident lämnar inte mycket kvar åt fantasin vad herr Eriksson är för en förlur eller vems ärende han har sprungit genom sin yrkesverksamma karriär i ljuset av verkligheten. Men det du säger egentligen, det spelar ingen roll vad vi lagstiftar här om man inte får ut kontanter. Nej, det gör inte. Du får ju inte ut dem. Hur ska du få ut dem i drift? Hur ska du driftsätta dem? De måste ju ut i den organiska produktiva realekonomin. Och dit får du dem aldrig. Du kan inte tvinga dem att när de ska... Och dessutom kan de välja också vilket betalningsmedel. De har ett med ränta och avgifter på och ett annat som kostar bara pengar att hantera. Jag ska fundera på det. Men jag måste ta den där vi hade gjort upp det. De mer uppenbara intressena som står bakom Björn Eriksson i frågan är säkerhetsbranschen. Då han blev invald i dess utbildningsorganisation Böja och var sedan 2013 ordförande och därefter hedersordförande för den privata säkerhetsindustrins branschorganisation. De har alltså förlorat stora intäkter på det allt mer kontantlösa samhället, som andra ord. Björns engagemang för kontanternas bevarande har som vanligt med den enskilda vinstmaximeringsnyttan att göra och ingenting annat. Och som sagt, demokratiunderskottet pratas det inte det minsta om. Lyssna på det, låter som ett demokratiproblem. Absolut. Det kan man väl säga försiktigt så här.